Du vill inte vara med, va? Nej, så. Nej, det är balash, va? Okej, jag har valt den absolut värsta dagen för att vlogga vår Londonresa. Den sista dagen. Anledningen till att jag inte har filmat innan, vilket jag borde, men jag ångrar inte, för att min fru fyllde år. Det är därför vi var här. Jag vill inte förstöra hennes födelsedag med sånt här trams. Nu vet jag inte ens vart vi ska. Vi ska mot frukost. Jag vet inte ens vart vi ska käka. Och sen ska vi till Harrods. Stor galleria tydligen. Det är lite knas med våra beställningar. Det slutar med att det här blir mitt kaffe. Det här blir hennes kaffe. En dubbel espresso skadar inte. Går det bra där, Simona? Ja. Där är Harold. Öft, vi är tvungna att lämna våra väskor. Man får inte gå in i den här gallerian med väskor. Så vi har gått runt hela skiten. Tjock jobbig. Fan, det är ganska fancy här. Det påminner fett mycket om NK. Fast lite mer lyxigare tycker jag. Hela taket. Det är hissarna. Shit. Vi kommer aldrig hitta ut. Hennes födelsedagspresent. Kolla. Så, nu lämnar vi Harrods. Nu ska vi mot centrala London. Vi har typ 4 timmar kvar. Sen måste vi till tåget för att hinna med flyget. Fan, det blev mer mulet nu. Tjo! Försiktigt så lite där. Okej, nu ska jag gå alltså baklänges. Vi är i Piccadilly Circus och nu ska vi till Northern Line för att gå till Primark. Okej, oj. Efter att ha varit på Louis Vuitton ska vi till Primark. Okej. För att kompensera. Okej. Kolla där. Där uppe. Där vart? Där. Okej. Vi ser vad vi ska. Sipping whiskey and wine in that sweet sunshine in my own time. Okay, so they had a custom t-shirt. No.
filmar jag med mobilen. Vi får se om ni kan se skillnad. Så i alla fall ni kan höra skillnaden. Men det här är vad jag filmar med vanligtvis. Så jag har Lumix 80G. Och det här, by the way, är en iPhone X. Jag tror kameran är fett bra. Men liksom, det är inget som kan jämföras med något sånt. Nu ska jag och frugan till Wooked Walk. Det är ett grymt wokställe där de gör allting framför dig. Okej, det är inte värsta gourmet-restaurangen, det är snabbmat ställe, men det är bra. Där har vi våra mat. Vad tyckte du, Simona? Mm. Det är som typ Subway, fast Wook, deras scampis. Bara där vi har kommit. Scampis. Så nu är vi på väg hem. Vi är i Liverpool Street. Då är det bara ett snabbt tåg kvar till flygplatsen. Sen kommer vi vara hemma typ klockan 1 ikväll. Äntligen framme i Stansted Airport. Det var kontrollanter där bak. Som tur, alltså, vi köpte biljetter. Yani, vi plankade inte, annars det hade varit knas. Fan, vi har gått i evigheter. Vi hittar inte vår jävla gate. Det kommer ju aldrig några jävla gater. Man går ju bara runt här som en galleria. Och då passar du på. Passa på och filma. Yes. Vi ska vänta på nästa tåg. De dödade oss, ja, och de gjorde kort tåg. Vi väntar där vid dörren. De gör kort tåg. That's not a problem. You just take your time dealing with us. Så jag tror det här är vårt kamp. Vi har gått fel gate. Vi hann. Det sjukaste också, precis innan sa jag till henne, varje gång jag är här har jag sprungit. Idag var ingen undantag. Det är något fel på den här flygplatsen. Jävla idiot jag är. Jag vet inte om det var mitt fel eller Ryanairs fel. Eller själva flygplatsens fel. Men we made it. Jag har inte alls en hemma i Sverige. Vad skönt det känns. Kallt som vanligt. Men det är skönt att vara hemma. Fan. Vi ska jobba imorgon. Så det blir sova 5 timmar. Tills jag blir känd youtuber. Då behöver man inte sova. Då kan man sova hur länge man vill. Eller hur? Eller hur? Klockan är 1:15. Och sen ska jag vakna typ vid 7 imorgon.